Hvordan har det vært på turen så langt? Det var mycket bra, helt fantastiskt. Ja, lagom mycket upp för härligt väder och hunden är nöjd också. Varför har dere med dere hunden deres? Ja. Man var tvungen att ha med en ryggsäck med 3,5 kilo och hon väger 3,8 kilo så det var perfekt att ta med sig. Och sällskap. Hon behöver inte vara hemma själv så länge då heller. Så det är perfekt. Hon är van att åka i säcken. Är det klart till att gå vidare? Ja, det är vi. Ja. Ja. Lycka till. Tack så mycket.